måste man säga en grej. Du måste hem och träna på solen. Välkommen till Norran Tillby. Ja, men jag gillar Beatles. David, det här är avancerat så. Ja, men jag ser att då börjar vi få lite spel. Nu kör vi! Är ni med? Ja. Nu brinner! Ja, kom igen, jag är inte på skinnet. Nej, nej. Nej, tänd inte på den. Oj. Nej, det sprutar ju på mig då. Du är inte var rädd. Läng på! Jag bara, så... Läng på! Jag har haft uppe på kagen. Så, nu! Ja, kom igen. Coolt. Ja! Där! Kom igen! Det är bra. Perfekt. Kör! Var kör vi ifrån? Ja, kör! Välkommen till Norrland! Ja, kameran rullar! Välkommen till Norrland! När, så här gör vi. 1, 2, 3, och tänning. Kör! Välkommen till Norrland! Jag känner flera gånger det kom in i. Adventure!